Hej, Johanna här på Sincerely Johanna. Många har gjort en sommarenkät som cirkulerar omkring i bloggsfären skriftligt. Men jag har tänkt att spela in en liten video där jag svarar på frågorna istället. Så, sommarenkäten 2014 lyder som följer fråga 1. Vilka 5 böcker bara måste hinna läsas i sommar? Jag har gjort en hög. To be read högen sommaren 2014 ser ut så här och består av först läxbok av Sara Kadefors. Varför jag fortfarande inte har hunnit läsa den här boken är ett mysterium, men i sommar kommer den bli läst. Sen är det 2 av de böcker som var med i videon jag gjorde efter min beställning på The Book Depository. Och den första är Second Chance Summer av Morgan Mason. Jenny Hans, To all the books I loved before. Det också. Och Eleanor Park av Rainbow Rowell. Det här är också våran sista bok i våran bokcirkel som jag har med 2 kompisar. Så jag har faktiskt redan börjat lite smått på den. Ser väldigt mycket fram emot den. Och den 5:e och sista boken är en faktabok som heter Den magiska milen av Maria Akraka. Och när jag var liten och friidrottade så var Maria aktiv och var min stora idol. För dels så är hon mörk som mig och hon sprang superfort. Så jag som då har ambitioner att börja springa igen tänkte att det här kommer att vara den perfekta vitamin- och peppboken. Så att hoppas att jag börjar och får lusten, hoppas att jag får lusten tillbaka efter att ha läst den här. Så, fråga 2. Vilken bok är du egentligen inte sugen på men känner att det är dags att ta tag i? Den hemliga historien, Donna Tartt. Jag var ju lyssna på Donna Tartt när hon var i Stockholm och kände att okej, alla pratar om den här fantastiska Den hemliga historien, så nu är det väl dags att ta tag i den. Det som bär emot, förutom att den är tjock, är den pyttelilla stil som är, herregud, tar emot, men ja, vi ska göra ett ärligt försök. Fråga 3. Var är det bästa stället att läsa i sommar? Ryggläge, så egentligen spelar det inte så stor roll vart man är någonstans. Men ryggläge, fördelaktigen utomhus i solen. Och så bara läsa, läsa, läsa. Och så är det då, handen på hjärtat, vad tror du att du kommer att läsa någonstans i sommar? På en filt, i skuggan, vid Vinterviken i Aspudden i Stockholm. Det är där jag tänkt att hänga i sommar. Och vilken bok tror du kommer bli sommarens bästa bok? Jag tror inte att massor med läsare kan ha fel, så att jag sätter mina pengar på Eleanor Park faktiskt. Och vilken bok borde alla läsa i sommar? Nu gäller inte det här bara sommaren. För boken jag kommer tipsa om kan du läsa på hösten, på vintern, på sommaren, på våren. Bara du ser till att läsa den. Och det är The Fault in Our Stars av John Green. Den bästa boken någonsin läst. Så har du inte läst den, läs den i sommar. Strand eller hängmatta? Sand är jobbigt för man får det typ överallt på oönskade ställen. Så jag säger hängmatta. Deckare eller roman? Gillar inte deckare. Och jag har försökt. Fastnar inte alls för den genren, så roman är ett givet svar. Favoritgenre. Alltså, är IA och ungdomsböcker en genre eller är det skönlitterärt bara att målgruppen är ungdom, young adult? Ja, hur som helst så säger jag det. Ungdom, IA, crossover. Det var de 9 frågorna. Och snart är det sommar och ledigt. Och då ska jag ta mig an min lilla hög. Och jag hoppas att ni också får en jätteskön sommar. Tills vi får lägga oss på rygg och bara läsa.
Ha det så bra!